Hejsan på er allihopa och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag, mina vänner, ska vi göra en superrolig video som jag aldrig har gjort innan. Jag har nämligen hämtat ut paket med inget mindre än Kajas nya produkter brun utan sol och en skrubb. Jag tycker att vi ska öppna det här paketet tillsammans och vi ska testa den här brun utan solen och sätta den på prov. Min favoritbrun utan sol är Ida Wargs mousse. Så att jag kommer att jämföra min brun utan sol från Kaja med den här. För jag vet hur den här presterar. Jag har använt den i flera månader. Och jämföra mousse helt enkelt. För det, jag tror att det är väldigt många av er som också använder Ida Wargs brun utan sol. Och jag tycker att den är riktigt, riktigt bra. Men den klibbar lite grann. Just den här färgar ju av sig. Det gör inte den vita från Ida Warg. Bianca säger att den här håller på henne i en vecka. Vanessa säger att den håller en och en halv vecka. Så därför får ni den här videon lite senare än säkert alla andra som postar den här videon på sina sociala medier. Idag är det onsdag den 13 april för mig. Och ni ser den här videon onsdagen efter. Vet inte vilket datum det är då. Så att jag kommer idag onsdag att applicera brun utan sol. Även testa skrubben. Och om en vecka så kommer ni att få den här videon och jag kommer under den här veckan att göra lite uppdateringar på hur brun utan solen sitter helt enkelt. Så får vi se vad jag tycker om den. Och vi ska öppna paketet och läsa lite om vad produkterna ska göra. Är ni med på banan? Jag vet inte om jag själv är med på banan för att jag har haft migrän i 2 dagar nu. Så jag har sovit fram tills det plingade i telefonen och paketet var framme på Instabox. Så därför är jag lite så här i huvudet och jag är blek just nu för jag har försökt att få av all min brunda sol och så vidare. Nu öppnar vi. Och det är väldigt varmt här inne känner jag nu så att av med den här. Nu ser ju ni, jag har fortfarande lite brunda sol på mina armar men där ska jag försöka få bort lite grann med deras skrubb. Och som ni ser här så är jag lite fläckig runt armhålorna. Det blir jag jämnt av brun utan sol för att man svettas ju och liksom det fastnar här. Så jag ska verkligen sätta Kajas bus på plats ifall det blir så i armhålorna med deras bus också. Kolla vad glad man blir när man öppnar paketet. Vi kan väl börja. Det första de har släppt är That Sugar Glow Body Scrub. Står det så? Body Sugar Scrub. Med Shea Butter och coconut oil i sig. Oj vad fin den här är. Så här ser den ut. Jag ska läsa lite så att vi vet ungefär vad vi håller på med här. Jag köpte deras VK Vibe Kit som kostar 615 kronor på hemsidan. Då får man skrubben, en brun utan sol och en handske. Skrubben enbart kostar 295 kronor. Vet inte riktigt om jag skulle i vanliga fall köpt en skrubb för så mycket pengar för att jag brukar inte skrubba mig. Jag skrubbar mig aldrig innan brun utan sol egentligen, bara på vissa ställen och om jag är extra torr för att få bort flagnade hudpartier. En skonsam skrubb som jämnar ut, avlägsnar döda hudceller och lämnar huden len med en fin lyster. De naturliga partiklarna från socker och salt ger näring åt din hud. Skrubben innehåller skimmer med kakaosmör som ger lyster till huden även när produkten tvättas av. Den ska vara exfolierande, jämna ut huden, lystergivande, ge näring och innehålla bra ingredienser. En skrubb ska man ju använda typ 36-24 timmar innan man lägger på brun utan sol om man nu skrubbar sig. Men Bianca la faktiskt på ett tunt lager av den här på hela kroppen innan hon applicerade sin brun utan sol för att få lite extra lyster. Så att jag tänker prova det idag. Jag rakade mina ben igår och duschade som vanligt. Så jag tänker att jag ska faktiskt prova att applicera den här skrubben på torra partier och lite grann där jag fortfarande har gammal brun utan sol och även på mina ben för att få fram lystern. Åh, wow! Så gott den luktar. Vet inte, vet ni, den luktar ananas. Så himla gott. Den här ser jag fram emot. Väldigt, väldigt, väldigt tunna korn. Gud! Nej men herregud, vad len jag blev på fingertopparna bara av att göra lite sådär. Det var det sjukaste jag varit med om. Sen har vi ju då brun utan solen. För övrigt så himla fin och wow, så stor. Det här är bara 150 ml, det här är 200 ml. Jag tog i färgen Deep. Den ska vara enkel att applicera, snabbabsorberande, det gillar vi. Klibbar inte och ska vara väldigt återfuktande för den innehåller kokosnöt, olja och aloe vera. Och Bianca och teamet på Kaja har ju hypat upp den här produkten som att det vore guld i burk. Och jag har så höga förväntningar nu och
Ja, jag tror inte ni fattar. Om det är så att den här inte klibbar av sig och inte fläckar ner säng eller kläder, då blir jag sjukt imponerad. Alltså sjukt imponerad. Om jag känner nu direkt när jag har lagt på busen att jag kan gå ut och göra vad jag vill, sätta på mig ett par tajta tights, då blir jag nöjd. Och om den samtidigt blir så där jämnt fin över hela kroppen under dagen som Bianca påstår. Jag kommer att sova med den här, så jag kommer applicera den här senare ikväll. Nu är klockan 4:30. Jag ville bara visa produkterna för jag ska hoppa in i duschen och använda skrubben nu, så att jag har det här klart. Och så här ser handsken ut. Supertrevlig. Och jag trodde att den skulle vara mycket större. Den är ganska liten. Och det gillar jag. Jag trodde att den skulle vara jättestor och lite klumpig. Det såg typ ut så. Det här blir nog jättebra. Jag älskar att den har en tumme. Det har ju typ aldrig handskar. För att då kommer man åt emellan så här. Mycket, mycket enklare. Så det jag ska börja med nu, det är att jag hoppar in i duschen. Jag duschar. Jag skrubbar mig med That Sugar Glow. Sen kommer jag att återfukta min kropp och låta allting sjunka in och bli helt, helt torrt. Och senare ikväll kommer jag tillbaka och då kommer jag att applicera brun utan solen. Och sen kommer vi att ses imorgon bitti för att se resultatet. Ni får helt enkelt följa med på resan hur den här känns, och jag kommer att uppdatera er om allt jag tycker och tänker helt enkelt, och sätta den på ordentligt prov. Färdig duschad, och skrubben är super super trevlig att jobba med. Däremot vet jag inte om jag kände av att den skrubbar så mycket. Så nu efteråt är jag väldigt väldigt len och återfuktad. Efter duschen så tog jag bara lite body lotion på armbågar och på partier som jag vanligtvis brukar bli lite torr på. Men annars så återfuktade den väldigt bra och jag känner mig väldigt väldigt len. Så där ska de ha. Men kornen är så himla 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 fina. Så jag har svårt att se typ så här om det verkligen skrubbar ordentligt för de som är riktigt torra eller som verkligen har partier som behöver lite större korn. Men det här är ju också korn som inte skadar huden. Jag gillar den jättemycket och jättetrevlig att ha innan bruntan sol. Jag känner mig super återfuktad. Och nu är det dags. Jag ska sätta upp mitt hår, ett litet kajaband. Och jag har satt på mig ett linne här nu, så jag tänker att jag kommer visa er när jag lägger mosen på kroppen, eller på kroppen, ja, på armarna, och sen kommer jag att smörja in resten av kroppen och återkomma med vad jag tänker och känner helt enkelt. Och man ska skaka den väl och hålla den upp och ner. Så jag tänker vi ska kika. Mossen är ju en vit moss som inte har någon color guard, det är därför den inte ska fläcka av sig på kläder och sånt. Och jag kommer att sätta på mig en vit t-shirt när jag har lagt min brunta sol, för att vi verkligen ska sätta det här på test. Vi ska verkligen se om det inte blir några fläckar. Jag kommer även att testa använda den i ansiktet, även fast man inte skadar. Jag lovar er att Kaja kommer att komma ut med en produkt för ansiktet snart. Jag vet inte, men jag tror det. Men jag kommer att testa och göra den då. Men vi kör på armarna och så får vi se hur det känns. Oj, så lätt. Okej. Det svåraste med brunta sol som inte har color guard är att jag har så svårt att se vart jag har lagt den och inte. Men Bianca pratade ju om att den är så återfuktande så man känner direkt vart man lägger den. Och alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så jävla chockad. Den luktar så gott. Den luktar inte brunta sol. Alltså ingenting. Alltså om det här bara inte blir fläckigt. Om det inte känns klibbigt, alltså, åh, den luktar så gott. Alltså, den luktar som en god body lotion. Den luktar lite så här ananas, alltså luktar utomlands, luktar så gott. Ett tips när ni lägger brunt och sol, det är att när ni känner att ni är klara med att ha smörjt överallt, kör lite till. För att då blir det inte fläckigt. Alltså jag har nog aldrig varit med om att jag har blivit fläckig av min brunta sol. Jag känner att den fortfarande är lite klibbig på kroppen. Men den har ju inte torkat riktigt än. Jag måste ge den minst 5-10 minuter innan jag kan säga om den klibbar eller inte. Oj, oj, oj vad den här känns bra. Jag kör vidare på nästa. Jag fortsätter att smörja in resten av kroppen, låter det torka lite grann och sen får vi se hur jag känner. Nu är jag färdigbusad. Jag får hålla lite så här för den här tröjan är lite genomskinlig och jag är naken under så att ni kommer se my boobs som jag inte håller här.
Så. Jag har som sagt smörjt in mig överallt. Alltså hoppas ni ser vilket fint glow jag har i mitt ansikte. Jag känner mig så himla åtfuktad. Jag ser dock inte så här det här jätteglowet som Bianca får. Men jag är ju liksom inte jätteglowy i min hud. Alltså jag är lite torr eller liksom. Jag är inte torr så att jag flagnar så. Men jag är ganska matt i huden. Så det kanske beror på det. Men jag får inte det här glowet som de förmedlar på sin Instagram när de sitter i solen liksom. Utan det känns som en vanlig bus liksom. Däremot tycker jag verkligen att den har torkat in på ett helt annat sätt. Mina armar som jag la först är helt torra. Alltså det klibbar inte någonstans, inte ens i armvecket, vilket är helt, alltså det är jätteimponerande verkligen. Jag känner dock så här skinkorna, alltså där skinkorna möter under låret, där är det fortfarande lite klibbigt och under mina tuttar och så, men det är ju för att hud mot hud hänger, ni fattar. Så det är mest roligt därför. Men annars känner jag mig så, bara så återfuktad. Som att jag har smörjt in mig med body lotion. Jag känner mig inte klibbig. Som sagt, jag har satt på mig den här vita tröjan. För att vi ska se nu om jag svettas och sånt där. Ifall busen färgar av sig. Och bara överlag om den färgar av sig helt enkelt. Hittills är jag så imponerad. Den luktar så gott. Men som sagt, inte för mycket. Nu när den har torkat här på min arm så luktar den knappt. Så här ser jag ut nu. Vi ses helt enkelt om några timmar innan jag går och lägger mig. Så får vi se om färgen har blivit lite bättre eller lite brunare. Det är typ 3 timmar senare och jag ser inte så jättestor skillnad. Jag ser att jag har fått färg och det ser väldigt, väldigt, väldigt jämnt ut hittills. Jag har märkt av att jag är lite klibbig. Det kan jag inte sticka under stolen med, men jag var typ klibbig första 2 timmarna, för att då satt jag bara i soffan och var varm liksom. Nu när jag har rört mig lite, jag har varit ute och hämtat Oscar vid tåget och så vidare, nu har jag liksom inte känt av det här klibbiga längre. Lite under tuttarna, men så är det jämt liksom. Men jag tänker att vi ses imorgon istället med en liksom full, ja, när det har gått 12 timmar helt enkelt. Jag kommer att skölja av den, inte använda någon tvål eller någonting, utan bara skölja av lite grann. Och sen kommer den här fortsätta att utvecklas i 18-24 timmar efter att man har duschat. Så vi ses imorgon bitti igen. Nu har det gått exakt 12 timmar sedan jag la på min bus och jag har sovit med den och jag är jätteimponerad över att det inte har blivit några fläckar. Den här vita t-shirten hade jag ju på mig typ i 4-5 timmar igår kväll. Insidan här vid liksom armhålorna som jag svettades i till och med lite grann. Inga fläckar överhuvudtaget, inte ens några märken, alltså ingenting. Inte heller i sängen, jag är så imponerad över det. Jag har ju failat lite på mina händer såklart. Jag brukar aldrig lägga jag brukar aldrig lägga moss på mina händer. Jag lägger alltid Ida Varis spray. Jättelätt, så bara sprayar jag typ ett superlätt lager och lägger med, tar en liten borste så här, gnuggar in överallt. Då blir det superjämnt och fint, så att jag är inte van med att använda en mos. Så det kommer jag inte göra i fortsättningen. Jag kommer faktiskt använda den här på händerna i fortsättningen. Men jag är jätteimponerad. Alltså jag kan lägga in en före och en efterbild på mina ben här. Nu har jag inte duschat av den. Jag kommer att duscha lite grann. En sak jag vill tillägga är att den här goda doften som var på mosen, den försvann väldigt fort. Och nu har det börjat lukta vanlig bus. Tyvärr. Jag känner ju det för att jag la det i mitt ansikte. Som för övrigt är så himla lystigt, fint. Skulle absolut kunna använda den här mosen i ansiktet igen. Men jag känner ju doften av den här bruntansolen. Alltså, ni som använder bruntansol vet vilken doft jag menar. Den doften har kommit fram på mig. Men det kanske är en sån sak som är beroende på. Men jag ska se om det försvinner. För nu tänkte jag bara duscha av mig lite snabbt. Och så får vi se om färgen ser likadan ut då. Jag har duschat nu och jag duschade i ganska kallt vatten. Stänger det här för Oskar ligger och sover fortfarande. Ganska kallt vatten, jag har smört in mig, gjort min hudvård och sådär. Jag tänker jag ska visa mina ben också, men jag har fått sett de här före- efterbilderna. Och jag kommer ju visa bruntansolen i dagsljus, det har ju varit mörkt nu under tiden jag har filmat hela den här videon. Jag ska också visa er min bränna. För igår så hade jag på mig ett par väldigt tunna trosor bara för att jag skulle visa er hur bruntansolen har blivit. Här har ni själva brännan, så jag blev ju betydligt mycket brunare och det är så bra att ha en sån här linje att jämföra med. För när jag lägger brunt så blir jag blind. Jag hade lätt tagit på ett till lager i morse om det inte var för att jag såg att jag hade blivit brun, för jag kände mig inte brun. Men jag är så jämn över hela kroppen, jag känner mig återfuktad. Jag känner inte av doften nu när jag har duschat, för jag har ju lagt min hudvård och så det beror väl på det. Jag har ju failat på händer och fötter, men annars så är jag så himla nöjd. Jag kommer absolut att fortsätta använda den här och lära känna den här mycket, mycket bättre. Och så kommer jag absolut att göra en uppdaterad
lite uppdatering på min Instagram om några veckor vad jag tycker om den. Det är väldigt svårt att visa här inne. Men så här ser mina ben ut. Jag tycker det ser så jämnt ut och jättefint överallt. Nu ska jag och Oskar iväg över natten ner till min stora syster och hennes familj. Och jag tänker att vi ses imorgon igen. Imorgon kväll typ när vi har kommit hem. Jag ska försöka filma i dagsljus då hur min bränna ser ut. Jag kanske gör någon uppdatering senare idag när jag har smink och så på mig. Men i så fall filmar jag den med min telefon så det kanske inte blir jättebra kvalitet. Så att ni vet. Men jag är så nöjd hittills och jag kan inte prata, jag är så trött. Jag längtar till den här videon kommer ut för att jag vill verkligen höra era åsikter om ni har testat den här, vad ni tycker om den sitter bra på mig och sådär. Vi ses helt enkelt i nästa lilla uppdatering. Nu har det gått typ 48 timmar sedan jag applicerade min brunton sol och jag har varit iväg och jag har härjat och donat och fått lite åsikter om min tärn helt enkelt. Och jag tänkte ju att den här videon skulle vara under flera dagar så att ni fick se om typ en vecka hur den sitter. Men jag tror att den här videon kommer bli alldeles för lång och alldeles för tjatig och upprepande om jag gör det. Alltså jag tänker att jag ska avsluta videon nu med att visa hur brunton solen ser ut nu när den har fått liksom verka klart och sånt där. Och det första jag kan säga är att jag tycker färgen är super fin och jätte lagom, eller vad man ska säga. Men däremot tycker jag har ju färgen deep och den är inte så mörk på mig. Så att jag kommer faktiskt att lägga på ett till lager idag för att det är påsk imorgon så att jag vill vara lite extra brun och fin. Till och med min BB-stick i färgen 30V blev för mörk med den här brunta solen. Så jag vet inte riktigt hur Bianca och Lovisa och de får sin jättebruna fina bränna. Men det är bara kanske att lägga till lager helt enkelt. I övrigt så är den så himla fin. Jag upplevt att den är lite torr på vissa ställen. Men jag har ju inte smörjt in mig så att det kan ju vara på grund av det. Och att jag skrubbade mig innan så att min hud liksom är lite torr just nu. Men jag ska smörja in ett till lager och sen även återfukta lite grann. Ni ska få se nu när jag har liksom lite mindre kläder på mig hur brännan ser ut i dagsljus. Den är så himla fin verkligen. Och jämn. Och de flesta som jag har träffat säger att den ser väldigt naturlig ut. Vad tycker du, Oskar? Är den fin? Mm. På händerna, jag har ju tvättat mina händer väldigt mycket på de här två dagarna. Så det har ju gått bort ganska mycket. Men jag tycker ändå att det har suttit väldigt bra. Så det blir intressant att se hur länge den här brännan håller nu när jag ska lägga på ett till lager. Men jag tänker att jag kommer att uppdatera er om den här busen på min Instagram. Så gå in och följ min Instagram helt enkelt. Och om ni har några frågor som jag kanske har missat att ta upp i den här videon om bruntan solen. Så ställ dem här nere i kommentarsfältet så ska jag svara. Och som sagt, på Instagram kommer jag att göra kontinuerliga uppdateringar. För jag har ju tänkt att använda den här brunta solen hela tiden nu. Alltså jag busar ju mig minst en gång i veckan. Så jag har tänkt att bara köpa på Kajas nu ett tag för att kunna recensera helt enkelt. Okej, men innan jag avbryter här eller innan jag stänger av så måste jag bara uppdatera. För nu är det dagen efter. Jag la på ett till lager igår och jag blev betydligt mycket brunare. Alltså jättefint brunt verkligen. Och nu känner jag att jag är så brun som jag vill vara. Däremot har det fläckat massor i sängen den här gången. Jag vet inte om det är för att jag har ett till lager på, även fast jag duschade av det första. Och jag gjorde på exakt samma sätt som jag gjorde igår, men det är fortfarande liksom, ni ser så här. Och här. Jättenasty. Mest troligt, alltså jag är ju varm på nätterna, men första natten när jag hade brunta solen så märktes det inte överhuvudtaget. Så jag ville bara flika in med det att igår kände jag att det klibbade mycket mer under hela kvällen och det fläckade ner sängen efter ett andra lager. Trots att jag tvättade av det första lagret och la precis lika mycket den här gången. Så bara en liten input så att ni vet det. Så vad ska vi säga, den är absolut värd pengarna tycker jag. Absolut värd att testa och ja, jag är supernöjd hittills med den. Den är jättefin verkligen. Bra jobbat. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla den här videon om ni gillar såna här typer av videos där jag liksom recenserar produkter och berättar vad jag tycker helt enkelt. Och prenumerera jättegärna på kanalen också så skulle jag bli superglad. Tack för att ni har kollat på den här videon. Ni är bäst. Puss och kram. Hejdå!